Se, vad tar du med dig? Du, gå nu under bort. Det är grejt det. Jag håller det bättre. Gifta hund, här taskledaren. Kost till! Ja, det är flott. Ja, det var stickor, för då stickor. Det är jävla. Då kommer ni. Du står och har helt tätt arm i arm där. Som en enhet. Ja, helt enhet. Ingen talking. Du har startat dig. Det var inte där en gång, men inte den luft. Oj, ja.
Ut på linje og lek! Passiv! Avbryt! Halvveis inntil, og så stopper du der. Då rosar du och klappar. Kommer du ner igen här? Lampor, där har vi. Nu har han stoppats här. Snu och kom ner igen. Om vill skifta sida så låter han göra det. Ja. Så snur du och så tar du turen en gång till. Ja.
här igen. Går du halvvägs in? Mot framvänderna. Sån ja. Så går du helt in. Nej, står i rummet ungefär. Sätt dig ner och se om du får hön in och snack med hönen och jag lägger in av med du. Kom där. Har du tagit lite i backen? God på hön. Fick nej, inte några godbitar. Nej, men det är inte bara ska skapa med honom. Ja. Så skar du så ser du om du får en in här med skrammelen. Utan att träcka den in. Hvis han har lyst til å lukte på det, så bare la han få lov. Ja. La han få lov. Du snur du og kommer tilbake. Nu är det att komma tillbaka.